Halloj på er allihopa, nu står vi utanför webbhallen. Och om Mikael här gissar rätt på vad webbhallen har för Pokémon-produkter, då måste jag köpa det. Gå in nu och lämna en like, gå in och prenumerera på klockan, den har den där. Alltså ni vill inte missa det, kommer bli så nice. Följ med Instagram, det är Johans Pokémon Go. Let's! Kommer du gissa rätt eller? Ja! Wow! Det är så här allihopa, Mikael har ju tre gissningar på sig. Om han gissar rätt, ja men någon gång så kommer jag köpa den produkten. Så om han gissar rätt på första, då blir det liksom en produkt. Och sen om han missar, ja men första, andra, och sen gissar rätt på tredje, ja men då vinner han ju också liksom. Då måste jag köpa den produkten. Så jag hoppas att Mikael kan gissa rätt, för jag vill ju köpa någonting. Vad blir din första gissning? Det blir Shining Fates ETB. Okej, om de har den, jag kommer gå in, om de har den så måste jag köpa den. De hade den, tyvärr inte. Gissning nummer två blir en Brilliant Stars Built-in Battlebox. Nej, du får vänta, vad var det du sa för produkt? De hade den, tyvärr, jo då hade den faktiskt. De hade den alltså, så nice, så nice, nice. Mikael, alltså nu har vi den här. Och grejen är så här, bror. Tanken är så här att du ska få den. Ja, jo, det är så. Du ska få den. Det är tanken. Alltså Mikael ska få den här i boxen, men nu ska vi öppna den. Riktigt. Så, ja, alltså det är helt klart på riktigt. Det är så här att jag ljög faktiskt därför min bror Mikael. Sorry Mikael, du kommer faktiskt inte få den här boxen. Men det är faktiskt en person som kommer att få den här boxen. Och det kommer vi ta i slutet av avsnittet. Nu kör vi. Oj, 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 alltså det fanns så många produkter som jag hellre hade velat köpa. Till exempel mycket Celebrations Elite Training Box, Celebration Elite, nej, Celebration Figure Pikachu VMAX Collection Boxen. Alltså de här som ni ser, alltså de hade varit drömmen, men det här kommer bli riktigt nice. Också fanns ju Brilliant Stars Elite Training Box, men det här kommer bli riktigt, riktigt nice. Alltså allihopa, vi ska precis beställa lite käk här och Mikael är så här helt hypad. Han tror fortfarande att han ska få boxen, alltså, så det är, nu kommer han. Mikael, är du taggad på att öppna den här eller? Ja, väldigt. Han är grymt taggad och här, vi ser lite snabbt där. Vi ska gå och se på bio. Jag vill att ni skriver i kommentaren vilken film ni tror att vi ska se. Och efter bion är det dags att öppna. Alltså allihopa, Mikael är, han är så här ganska taggad och så jag vet inte vad han kommer säga när jag säger att den liksom inte är till han. Alltså jag vet inte om han kommer bli arg eller ledsen, alltså, men jag tror det kommer vara ganska chill, men man vet ju aldrig. Mikael är igång här och öppnar Brilliant Stars Build a Battle Stadium box när vi har sett klart bion här. Och kom ihåg, skriv i kommentaren vilken film ni tror. Ja, men vi såg länge. Vilken tror ni vi såg? Jag är så taggad på Brilliant Stars här. Ska vi se vad vi får för fina paket här. Eller för fina kort. Ja, vi kommer öppna varannat paket. Så jag öppnar ett, sen öppnar Mikael. Det är liksom varannat är här. Och kolla. Det är... Det är riktigt, riktigt fina grejer. Jag hoppas nu kunna få lite V-Star. Alltså kunna få det alternativa, alltså konsten V-Charizard-kortet. Alltså det skulle vara så himla nice. Let's go. Mikael håller på att öppna en sån här nu. Och då är det ju ett promokort som vi kan få. Jag kommer inte ihåg vilka det är. Men jag tror nu, alltså vi saknar Moltres. Kan vi förhoppningsvis få nu. Nu ska vi se. Lipard. Det är nice. Den har vi inte. Och nu har vi alltså, då har vi... Lucario, Rypard och sen var det nu Bidoof's Evolve. Bivarel. Jag tror vi har Moltres, så hoppas nu kan vi få det i den här nu. Go. Oh yes! En av varje, så har vi Brilliant Stars loggan här. Alltså, och nu har vi samverkat 12 stycken boosterpaket här. Vi kommer välja 6 stycken var och så drar vi igång nu och öppnar. Mikael får börja. Yes, jag tar den. Då kör vi igång nu, Mikael börjar. Kodkortet. Korttricket är gjort. Let's go. Och ser vi något här? Reverse, what is it? Let's. Ja, okej, okay. Clefable. And, oh. Yes. 1, 2, 3, 4. Åker vi. Let's go, Lightning.
hit you. Oh. Oh, jag hoppar över typ hur många kort som helst. Oh. Nej, nej. Hur går det med filmen? Nej, det går bra, det går bra. Call it. End. Oh. Oh. Let's go, let's go. Oh. Little buzz. Kom igen. Lucha. Freestyle. Yes, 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 yes. Trap pinch. Reverse. Oh, nej. Där har vi kodkortet. Nice. 1, 2, 3, 4. Lightning. Yes. Kom igen. Peppla upp. Reverse och. Oh, nej. Yes, yes, yes. Let's go. Då kör vi, då kör vi, då kör vi. Gorfish, Magmar, Spiritomb. Kom igen nu, Mikael. Nu är det dags. Nu är det dags. Prada. Xerneas. Sen i typ den som... Eller Arceus, som den heter. Ja, vad säger jag? Xerneas? Vad snackar jag om? Det kanske är tur. Xerneas. Arceus. Arceus är den som skapade typ hela Pokémon. Universum. Vi har ett kort. Kan det ge någon tur? 1, 2, 3, 4. Speed round, speed round. Åker vi. Åh, Bobobaz. Vi missar. Badoof, badoof. Jag hör det liksom. Den har vi redan alltså. Men nice. Let's go, fire! Kom igen nu, Charizard. Kom igen nu, Charizard. Vi alternativ konst. Kom i. Nu. Vems är katt? Här går vi i förväg. Ja, men det vi ser de faktiskt inte riktigt på. Nej, inte sista. Det är så nära här. Supernära. Arceus V! Inte Xerneas. Arceus V! Kodkort! Let's go! Do this! Strivia! Monferno! Gloria! Farfetch'd! Execute. Yeah. Open air. Flip. Grimer. Clefairy. Bidoof. Bidoof. Oh, det är tur. Nej. Vimsa katt. Vimsa inte till det här nu. Hur ser jag? Vi har fått en Arceus. Vi har fått en Vimsa katt. V-star. Och nu är det dags för Charizard. Alltså om vi får det, då kommer jag att hoppa. Hoppa. Hoppa upp och ner. Hoppa upp och ner. Men det låter bra. 1, 2, 3, 4. Här kan Charizard vara. Grass. Yes. ja. Let's go. Farfetch. Execute. Primer. Kom igen. Det är liksom när det är lite kallt. Där har vi Sneasel. Och. Nej. Ice Cube. Xerneas är det inte. Arceus. Arceus. Alltså, och jag har Charizard. Jag har helt tappat det där. Ja. Oj. Charizard tur, Charizard tur. Yes. Press. Kom igen. Hör bara ljudet. Charizard. Bless this. Gör det här nu, lite tur här nu. Det var faktiskt inte planerat. Jag sparade liksom inte Charizard till sist. Det bara blev så faktiskt. Och det är det som är nice. Jag måste vara rädd här nu. Så, bidoff. Kan det ge någon... slags tur. Kortkortet har ni där. Det får ni alltid då. 1, 2, 3, 4. Kortkortet får ni alltid helt, helt gratis. Det ser... ja, det ser bra ut, det ser bra ut. Ordning och reda, ordning och reda. Steal! Tystnaden talar för sig själv. Och... last pack. Pack, exakt. Oj, klassiker. Ja, hej, hej. Nej! Då ska vi titta på de bästa korten.
har vi allting alltså. Vilken öppning, vad tycker du Mikael alltså? Alltså det var trevligt, riktigt nice öppna dem och två väldigt bra kort. Ja, ändå nöjd ändå. Så Bill & Bella serienboxen, den, ja, jag tycker ändå den levererar. I alla fall visa kort, det är finemang, finemang. Men, alltså, det var ju en liten sak här som jag har sagt till er. Men du, det är lite såhär, du vet, YouTube fungerar, det är inte, de, alltså, du kommer inte få den. Nej. Oj, hur känns det? Hur känns det? Tur att vi inte drog ännu bättre kort då. Ja, alltså det var ändå lite, vi kunde ju liksom, det finns så mycket bra vi kan dra. Vi drog ju en del, men vet du var, alltså, den här, vet du vart den ska? Den ska, nej, ingen aning. Den har faktiskt ni som tittar. Ah, nice. De har chans att vinna den, så det kommer bli en, kan hålla upp den. Kommer bli en fin, fin giveaway på den här Brilliant Star Built and Battle Stadium box alltså. Och det kommer vara på min Instagram alltså. Så gå in på min Instagram och var med på den här giveawayen, för den har startat nu. Ja, men när det här avsnittet släpps, ja, men lite efter där. Så gå in och följ alla steg och var med på den här giveawayen där du har chans att vinna allt det här innehållet. Det är liksom perfekt förpackat och så skickar jag det hem till er. Alltså in och var med. Och vad tycker du att göra nu? Nu avslutar vi det här va? Ja. Fixar du det avslutet nu? Jag vet inte, men jag följer Johan på Instagram, så jag har ju också chans att vinna, en liten chans. Ja, det är Mikael får vinna, han får med hem, det är sant, Ja. Men okej, det var allt för avsnittet, hoppas ni haft det kul, det har jag haft, det har varit upp och ner. Men likea, prenumerera, tryck på klockan, den har ni där, någonstans. Tack för idag, ni är bäst! Tja! Tja då! Nu också, som handlar om Tap och Finny, den nya legendariska Pokémonen. Det är så mycket vi ska göra nu. Vi tar väl och kör boxen på direkten. Men det här är en av de svåraste gruntsen man kan möta. Jag möter Snorlax och fortsätter att power upp 100% av Pokémon. Jag har faktiskt bestämt mig för... Ja, där får vi någonting. Det där blir nog bra. Oh.